Hjärtligt välkomna! Vi ska ta och prata om alternativa ränteinstrument. Jag har med mig Fredrik Karlsson. Välkommen! Tack så mycket! Du är, jobbar ju och är medgrundare av Karlsson och Norien Asset Management. Vad sysslar ni med? Ja, vi är ju en ränteförvaltare som hållit på sedan 2008. Men, och då i traditionell bemärkelse av räntehandel. Men de senaste åren så, så har vi även växlat över till en med kreditsidan också. Så det känns spännande. Ni har fullt fokus på räntor, låter det som. Ja. Och jag är lite nyfiken på... Jag tänkte att vi ska prata om alternativa ränteinstrument. Mm. Alltså lite mer åt preferensaktier, D-aktier, hybridobligationer. Det här är ju ganska idag vanliga instrument. Rätt många fastighetsbolag som ger ut dem. Och för en del så skulle man ju kanske ofta anta dem som aktier. Eller lite mer eget kapitalrisk. Mm. Men ser ni dem som ränteinstrument? Jag skulle säga att, att de ränteinstrumenten, D-aktier till exempel, är väl kanske den, det som är mest räntelikt i, i marknaden idag. För det är en jättelång duration och du har en fast kupong i dem. Och Man kan säga så här att om det går jättebra för bolaget i sig så, så händer det ingenting på uppsidan på värdet. Men skulle det gå dåligt så, så tappar det mycket, vilket är väldigt likt räntemarknaden egentligen. Ja. Men, men argumenten som jag hör från fastighetsbolagen är ju att de vill... Istället för att ta en ny obligation så ger de ut en preferensaktie eller en D-aktie, som har varit populärt nu. är ju för att stärka det egna kapitalet. Absolut. Och Det är egentligen det som är hela poängen för fastighetsbolagen med det här. Och, och, och Det är att eftersom de, behöv, de har ett konstant lånebehov när de vill expandera och så vidare. Och Då vill de ju låna så billigt som möjligt i marknaden. Just det. Och För att låna billigt så måste man ha en bra rating eller ett bra eget kapital. Och Då kan det ju vara så att man vill inte sälja sina stamaktier och tappa kontrollen över bolaget. Utan då ger man ut de här hybridinstrumenten för, för att få en bra rating. Så att öka det egna kapitalet helt enkelt, men inte tappa kontrollen över bolaget. Ah, det är det okay. som är hela poängen. Så för dem är det ett sätt att kunna låna upp pengar till ännu bättre ränta då med hjälp av ratingen? Ja, alltså de betalar ju mycket. Och för ja. de här instrumenten, vilket ja. är väldigt bra för oss och för de som investerar i dem. Men, men hela poängen med att betala mycket för en liten summa är ju då för att få en bra rating så att man kan låna jättemycket pengar ah. eh, billigt. Ja. Just det, för obligationen är kanske det största lån men sen Absolut. har du då ett gäng preffar ja, och de aktier. Ja, precis. Och de är då till för att ha, öka det egna kapitalet, ja. och få en bra rating och låna billigt i den här bulken av lån. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Och det, det är här då, ni liksom letar investeringspotential, preferenser, de aktier. Kan du berätta lite, vad är en hybridobligation för någonting? Ja, En hybridobligation är, är då en obligation som, som ökar det egna kapitalet. Eh, den är ofta med rörlig ränta och är ganska komplicerade instrument. ofta. För att de, det finns en, ofta en rätt att köpa tillbaka dem till ett visst pris och så vidare från emittentens sida. Så de, de är riktigt krångliga att analysera. Det gäller ju numera även preferensaktierna som då ska bytas till D-aktier. Det är också av ratingskäl egentligen ja. att man gör det. Ja. För att rating, Ratinginstituten äh, accepterar inte preferensaktier som 100 eget kapital men det gör man med D-aktierna. Ah, därför okay. ja. därför emitteras det D-aktier istället nu. Då. Men det som är intressant med den här bilden egentligen är att det här skulle kunna vara ett fastighetsbolag, till exempel ja. och, som har alla de här instrumenten. Och för oss är det väldigt bra att vi kan hoppa mellan vissa av de här instrumenten. För om den ena blir väldigt dyr, då kan vi sälja den och så kan vi gå in i den andra. Och anledningen till att den blir dyr och billig är inte säkert att, man, att det inte finns någon logisk förklaring till det, utan ibland är det bara så. Just det. För både en preferensaktie och en D-aktie handlas ju på börsen för privatsparare. Absolut. Hybridobligationer finns i marknad, Kanske inte lika tillgänglig för oss privatsparare. Exakt. Men, men så när ni märker D-aktien börjar sticka mm. iväg i pris då mm. kanske preferensaktien just nu ger en bättre utdelning. Ja. Så att säga. Eller framförallt då att man har... Om, om till exempel preferensaktien blir jättepopulär, då kanske avkastningen på den är ganska låg. Och Då kan man ju sälja den och byta till hybridobligationer istället. Aha. Så Det är lite just det. intressant för oss. Och då är det de här typerna av instrument. Och jag tänker Om vi ska bara snacka lite om fastighetssektorn... Ja. För Det är ju rätt många fastighetsbolag som ger ut just preffar, D-aktier hybridobligationer. Varför kommer det sig att det är just fastighetsbolag? tror du? Där finns ju ett stort lånebehov, ja. och att man kanske ibland vill... då... Har marknads, alltså man vill låna i marknaden, inte bara sitta i knät på banksystemet. Då, utan Man vill Just verkligen det. låna i marknaden. Och anledningen till att vi gör den här bilden är för att många säger att ja, ni, ni har ganska stor fastighetsexponering. Ja, det stämmer. Men när man gör den här bilden, så visar man ju också att alla fastighetsbolag är inte är likadana. Utan vissa jobbar med logistik, och olika geografiska... Placeringar och så vidare. så att Du ser att det finns en stor diversifiering även inom fastighetssektorn. Då. Ni är inte så oroliga för att det inte är en diversifiering? för Du har både ett SBB då, som täcker samhällsfastigheter, fast över mm. hela geografiska spannet. och Sen har du ett KM Klövern som har gått ihop och har allt från kontor till logistik och däremellan. Så att du får ändå en rätt bra diversifiering? Ja, så man får ju fundera lite när man gör sina investeringar. Om man, ja. om man, man vill ju inte ligga på, på samma ställe med allting. så att säga. Man får göra den diversifieringen också. Sen är det mycket bank då också eftersom bank har ju samma, eh, samma krav på sig med en hög rating. Men det, det är mer av regulatoriska skäl. då. Eh, här handlar det om att kunna låna billigt, men banksektorn måste ett stort eget kapital ja, ja. för att få bedriva bankverksamhet. Men då är det oftast mer obligationsinstrument som vi ja. köper in? Ja. För det är ju sällan det finns preferensaktier. Nej, nej. Utan då är det hybridobligationer. Ja. Sen finns det ju vissa andra bolag, mer rörelsedrivande. Det kan vara lite investmentbolag eller lite annat som har någon preff eller deaktie. Absolut. Är de av intresse för er också? Ja, det är de definitivt. Ja. Men det är inte så vi har varit inne till exempel i Finnairs eh, eh, hybridobligation. Eh, ja, det finns en del sånt, och där försöker vi hitta också. Eh, så att, eh, Men det, det, är, naturligt finns det många fler fastighetsbolag. Det, så då blir det, det är större. så expansivt i fastighetssektorn just nu. Så att, eh, just då är det. Och jag tänkte att Vi ska kika lite. för Man kan ju på Nordnets hemsida se vilka de större innehaven är. Eh, här ser man ju fonden. Den är ju månadshandlad, visst stämmer väl det? Ja, stämmer. Ja. Och de större innehaven? Eh, Akelius är ett av de större. Akelius är ett ja. väldigt intressant innehav för oss. Dels för att de är så väl diversifierade i världen. Ja. Eh, och Det finns också andra fördelar med dem. Just att De, de emitteras ju i euro. Och när vi vi valutahedgar ju för kunderna och i och med det så får man ju en ganska... Då får man en högre avkastning egentligen i det här instrumentet när man äger det via fonden. Då. Ah, just, för om jag som investerare nu vill mm. köpa det, då får jag växla mina SEK till euro för att ja. köpa den. Och Det blir en valutaväxlingsavgift och så vidare. Men för er, på vilket sätt kan ni få en avkastning? Ja, du... Valutaväxlingsavgiften är det visserligen, ja. men sen tar du ju en valutarisk då som privatperson. Jag menar, om, om, som idag när kronan har stärkst, då, då tappar ju den relativt i värde. då. Men eftersom vi har, vi har gjort den hedgen, valutahedgen, så får vi... Om, om ränteskillnaden är en halv procent eh, mellan, mellan euro ECB. och Sverige... Ah, okay, just det. och Sverige. Då får man ju den avkastningen när de man har gjort den valutahedgen. Så att säga. Ah, just det. Och det här ges ju på... Alltså, de ger ju en utdelning, så att säga. På ah, precis. yield ah, får precis. ni in den. Okej, ah, ah, okej. Okay, okay. det, det är ett väldigt smart instrument för oss. Och vi vi ja. har gillat det länge. Och vi, vi, då har vi minskat ner lite grann i d faktiskt de sista månaderna. Här nu. Och det beror egentligen på att inflationen är lite... börjar stiga lite. Börjar stiga lite. Ja. Och då, I och med att de är väldigt långa, instrument, så, alltså med, med fast kupong då, så är det väldigt lång duration. Så Skulle vi få en riktigt stor ränteuppgång då, då är det inte så bra att äga de här d egentligen. Just det. För det, här, det är det sambandet som gäller för ränteplaceringar. Absolut. Durationen är låg, alltså att förfallet på det här lånet är ganska snart. Då spelar inte inflationen så stor roll. Ja, Framför allt räntebindningstiden. räntebindningstiden ja. mm. men, men i ett, en som då har potentiellt sett ganska lång tid... Det... Väldigt lång tid, för den är egentligen evig. Ja. Tills de, de väljer att betala tillbaka den. Eh, absolut. Ja. De kunna. Och då påverkar inflationen ganska mycket? Ja, därför att om, om, den, om den ger en en, kupong, en årlig kupong, säger vi, på 6 och så går de allmänna marknadsräntorna upp till, eh, börjar närma sig 6 då vill man inte äga den här. så att säga. Va? Men alltså, det var ett extremt exempel. Men, men, men börjar räntorna gå upp, då blir det här mindre attraktivt med, ja. med just det. Då vill man hellre ha den här tryggare tillgången? De Absolut. Ja, precis. Ah, okay. ja. Otroligt spännande. Så att ni är liksom inne och tänker lite annorlunda på räntor? Det är väl er grej? då? Absolut. Och det, som är, det som är spännande här egentligen är att man får, ju i ganska komplicerade instrument eh, en väldiversifierad portfölj. som man, man har svårt att skapa den själv. helt enkelt. Just det. Jag måste också bara fråga, Vad är kopplingen till Erik Selin? Ja, egentligen var det så att Erik blev delägare i fondbolaget här under 2018. och Då var det hans idé, den här fonden. Så att vi slog våra kloka huvuden ihop och skapade den här fonden som startade 1 januari 2019. Ah, okay. Spännande! Du, Fredrik, Stort tack för att du kom hit och berättade lite mer om er fond. Tack så jättemycket.